Men nu så har jag smitit in i en liten paus här under inspelningarna av den nya stora svenska följetongen Rederiet som kommer att börja sändas här i Kanal 1 i slutet av mars. Och som ni ser här så kommer den att utspela sig på en Finlandsbåt. Och det kommer bli precis som det är i verkligheten på när man åker Finlandsbåt. Det kommer att vara konferenser, det kommer att vara snusk i hytterna. Det kommer att vara maktspel och intriger. Och ja, allt som hör en riktigt äkta såpopera till. Så att, JR, det är säkert jättekul med olja. Men vad är det mot Östersjön egentligen?